Ja, idag ska vi fokusera på hälsovård och vi ska bland annat höra alla insiders från JP Morgans konferens borta i San Francisco som avslutades här för någon vecka sedan. Och med mig för att prata om det här och avslöja alla smaskigheter har vi med oss ingen mindre än Mattias Häggblom, Swedbank Robur. Du är väl hälsovårdsgurun där borta kan ja, jag säga. Ja, exakt. Eller hur? Farmakillen går under namnet. Farmakillen går under. Du, innan vi går in på de här smaskiga detaljerna som jag nämnde från den här konferensen, så tänkte jag, vi börjar med att lyfta fram ett par grafer som visar lite grann på illustrera stämningen lite grann och var intresset ligger någonstans just nu. Jag tror den första grafen visar på antalet godkända produkter från FDA, det vill säga läkemedelsmyndigheten i USA, hur det har utvecklats under tiden. Och här ser man en enorm ökning 2018. Ja. Vad beror det? Beror det på minskad byråkrati eller beror det på att bolagen blivit mer effektiva och får fram bättre produkter? En kombination av många faktorer som så ofta. Vi har en ny FDA-chef sedan drygt ett år tillbaka, Scott Gottlieb, som är väldigt fokuserad på att ta bort mycket av administrativa effekter som har hindrat framförallt generiska läkemedelsgodkännande, men som sannolikt också bidrar till att ha ett liknande tänk vad det gäller innovativa nya läkemedel. Men sen är det också så att 15 år efter att vi kartlade genomet och många trodde att det skulle leda till nya mekanismer och nya läkemedel över en natt, så är det kanske den vågen av innovationer vi ser nu i form av cellterapier för cancer, genterapi för en del olika ovanliga sjukdomar och många särläkemedel, orphan drugs, som kommer igenom just nu. Så att den här trenden förväntas fortsätta, att det är en ganska hög andel nya produkter som kommer ut på marknaden? Ja, till skillnad från för en 20-25 år sedan när det var ett jättebra år, då var man ändrade sättet hur FDA fick FIS från industrin och man arbetade ner en flaskhals av produktansökningar som låg in hos myndigheten, så har det nu varit en ganska kontinuerlig förbättring, inte bara förra året, utan det har varit en trend ett antal år. Så att det finns väl mycket som talar för att det kan fortsätta. Och pipelines är generellt sett fortfarande välfyllda. Och ett område som det pratas väldigt mycket om där utvecklingen går snabbt fram till onkologi. Ja. Jag tänkte vi börja titta på en graf som är, den är helt fascinerande faktiskt, visar på överlevnadstiden, säger man så. Alltså, ja. Hur länge man klarar sig om man får diagnos av olika cancer. Och just den är, vad är mätaren? Från 70-talet fram till någonting sånt. Det är en historisk återblick på ett mängd antal olika tumörtyper. Om man tittar på 5 års överlevnad, helt enkelt därför att om patienten lever efter 5 år, så om inte friskförklarad så nära, många av de här patienterna är många gånger äldre, så man kanske avlider av andra orsaker. Mm. Och där ser man då, och annat intressant är förstås då den diskussion vi har kring läkemedelsindustrin och bioteknikföretag och den kundnytta som de här produkterna står för. Och allt är ju inte på grund av enbart bättre läkemedel, men till stor del skulle jag säga att det är förbättringar inom många tumörtyper. En del är ju fortfarande en ganska bister utsikt och där finns det då fortsatt utrymme och stort intresse att göra ytterligare förbättringar. Ja, intressant utveckling. Och om vi tittar då också på området onkologi jämfört med andra terapiområden, så ser vi att det här är en enorm marknad förstås. Ja, och det är den marknad som är störst, det är den marknad som tros växa snabbast de kommande 5 åren, och det är där vi ser mest aktivitet i form av nya börsintroduktioner. Om vi tittar på global basis, vi ser störst mängd affärer mellan olika aktörer inom industrin. Och då misstänker jag också att konkurrensen är stenhård. Ja, det blir ju lätt så, givet att om vi tittar på immunonkologi, ett otroligt tätt område just nu, och tittar på Keytruda, den ledande produkten som Merck har där, så pågår det nu nära 700 studier med Keytruda, varav hälften är olika kombinationsbehandlingar. Och att då komma som litet bolag och ha en chans att då bryta igenom där är förstås tufft. Så det gäller att hitta kanske sin nisch eller vara just den där produkten som bidrar till ytterligare förbättrad respons och överlevnad i kombination med en sån produkt som Keytruda. Några bolag som ni är speciellt intresserade av? Vi tycker till exempel att här hemma i Sverige så tycker vi att Oncopeptides är ett intressant bolag. Benmärgscancer är en hemsk sjukdom och det finns fortfarande utrymme för flera förbättringar. På global basis så är Blueprint Medicines ett bolag som inom onkologi som har en mängd olika direktverkande mekanismer som liknar till exempel det bolag Loxo som Eli Lilly köpte upp för $8 miljarder här i början av året.
Då hoppar vi över till San Francisco då, ett ögonblick. Och då börjar jag berätta om den här konferensen liksom, så att man får en känsla för hur stor den är, hur många deltagare, hur många bolag. Den är årlig, eller den är årlig. Den sker alltid andra veckan i januari. Mm. Jag tror att det är 37 eller 38 året i rad. Den började som Hambrick & Quest som köptes upp av JP Morgan sent 90-tal och omvandlades då till JP Morgans årliga hälsovårdskonferens. Det är 500 bolag drygt som är inne på konferensen. Det är minst lika många bolag utanför kring konferensområdet. Mm. Det är 8500 registrerade investerare på konferensen. Det är säkert minst det dubbla i stan. Så att, det är allt och alla inom investeringen men också business development mellan olika bolag är i stan under den här veckan. Och man har inte märkt av något minskat intresse. För biotech gick ju väldigt svagt under 2018, under andra halvan i varje fall. Ja, nej, men det, jag skulle säga att det är ett oförändrat intresse. Däremot så pågår det vissa diskussioner kring hur tidseffektiv och kostnadseffektiv den här konferensen är. Kanske framförallt för dem är i periferin av konferensen. Därför att hotellpriser, restaurangpriser, allting skjuter i höjden. Mm. Flygbiljettspriser och så vidare. Va? Så att, och vilket är väl en sund fundering i allt annat. Och man kan säga att konferensen var ganska väl tajmad. Året inleddes med två stora bud. Det är Bristol Myers som bud på Celgene för var det 74 miljarder. Va? Exakt. Och så har vi Ella Lilly som har lagt bud på Loxo för lite mindre belopp. Men ändå en hygglig affär. Mm. Om vi börjar med Bristol. Affären är som sagt värd 74 miljarder. Det är alltså den här grafen visar att den fjärde största affären i sektorn. Mm. Det är den största affären på nästan 20 år, tror jag. Ja. Är det liksom, var det den stora snackisen på konferensen, den här typen av affärer? Eller? Ja och nej. Marknaden är ju ofta så att man fokuserar på framtiden. Mm. Och så fort någonting sker så är det ett stort fokus på den affären då. Här och då nu. Ja. Och sen går man vidare. Okay. Visst, både Bristol och Celgene presenterade. Och visst, folk försöker kanske fortfarande förstå vad var drivkrafterna, varför. Men man funderar desto mer på hur påverkar det här andra aktörer. Ja, vem måste göra nästa drag? Vilka är köpare? Vem är uppköpskandidat? Och det här är inte så, för det första, kommer affären gå igenom? Är det 100% klart att den går igenom? Det är inte Bristol 100% Myers? Klart. Det kan man ju tycka då, eftersom båda styrelserna står bakom det. Men det marknaden spekulerar i är huruvida Bristol Myers Squibb, som över tid har varit utpekad som en uppköpskandidat, kanske kommer att bli uppköpt av någon annan istället för att blockera den här affären. Stora bolag som Pfizer, Amgen och AbbVie har historiskt sett spekuleras vara intresserad av att förbättra sin position inom cancer. Bristol Myers Squibb är ju tillsammans med Merck de två ledande bolagen inom immunonkologi. Men Pfizer är ett bolag som man historiskt vet har varit intresserad av stora affärer. Det var ganska länge sedan, jag tror det var 2009 man köpte Wyatt, det var den senaste stora affären. Som du säger, det spekuleras mycket om vad deras nästa drag är. För det brukar vara så, när det sker en stor affär så brukar schackpjäserna börja snurras runt lite. Ja, det vanligaste är väl att man spekulerar om det kan komma in någon form av White Knight och ta över den som är under uppköp. Här tror nog ingen att någon annan är lika våghalsad som Bristol att lägga ett bud på Celgene. Utan det som det snarare spekuleras i är, kan någon bli tvungen nu, som har funderat på att köpa Bristol, att gå in och avbryta det här genom att lägga hostile bud, ett offentligt bud måste det bli då. Därför att de här bolagen och deras styrelser är överens om att det bästa för deras aktieägare är att gå samman. Vad kan man säga om Ella Lillis bud på Loxo då? Inte lika säkert att det går igenom, eller? Vad tror du? Ja, det tror jag. Där skulle man ju kunna tänka sig att det kommer in ett konkurrerande bud. Jag tror att affären den skedde till så pass hög premium. Det verkar visserligen ha skett väldigt snabbt. Vi har inte ännu fått all bakgrundsinformation. Ofta är det ganska spännande handlingar när bolagen filar till amerikanska finansinspektionen, SEC, ett par veckor efter affären. Bakgrund för att visa upp full fiduciary gentemot sina aktieägare att vi gjort det bästa. Det ryktas om att det inte var en auktion, det var inte en konkurrensutsatt bud, utan att det var Lilly som helt enkelt approcherade Loxo under jul- och nyårshelgen. Men jag skulle tro att den affären är nästan mer självklart att den går igenom. Okay. Och avslutningsvis på det ämnet, då undrar man ju vilka andra bolag som kan bli potentiella uppköpskandidater. Du nämnde Oncopeptides förut, de är väl inom inte allt för avlägset område som Celgene till exempel, om inte jag helt fel. Just det, exakt. Celgene har ju
The Backbone vad det gäller behandling av benmärgscancer, Revlimid och bolag som Oncopeptides och andra försöker utveckla produkter som kan antingen kombineras ihop med Revlimid eller huvudsakligen men också ges som ensam behandling. Det är ett sånt svenskt bolag. Det finns den dagen när budet på Loxo kom, eller första börsdagen efter att budet på Loxo kom, då var ju 4-5 klassiska uppköpskandidater i USA inom cancerbehandling upp 15-20%. Clovis Oncology, Exelixis, Blueprint Medicine. Annars då på konferensen, vad genererade störst intresse skulle du säga? Ja, skönt nog väldigt lite fokus på vår vän i Vita huset som har färgat mycket av de två senaste årens konferenser. Mm. Det här var tredje året rad jag var på den här konferensen. Det var femte gången någonsin jag var på konferensen. De tidigare två åren så har hans twittrande påverkat. Ena året tror jag att 2016 kom han ut, eller 2017. Han vill sänka priserna, eller han säger det på Twitter. Han har ju det som ambition, och jag tror ena året, om det var januari 2017, så kom han ut och sa att Big Pharma Industry coming away with murder, alltså extremt hårda påståenden. Och det är klart att jag tror det kom på onsdagen, då hade börsen varit ganska okej januari, februari, eller måndag, tisdag den veckan, det är alltid måndag till torsdag, så på onsdag twittrar han och då var börsen ner liksom 5% och det sätter tonen. Vi slapp honom den här gången. Däremot är ju fortfarande diskussionen kring läkemedelspriser i USA högt på agendan, inte minst nu när demokraterna har skött fram sin position i midterm elections. Mm. Och det kommer antagligen bli ett par hearings här inom de kommande månaderna kring bolag som har höjt mycket pris. Så den här diskussionen är inte över, den är inte klar. Den kommer att fortgå. Och sen var det, förstod jag, stort intresse kring, vad säger man, virtual healthcare. Det var ett bolag där framförallt som genererade stort intresse. Ja, ett av de bolag som hade störst hype kring sin presentation. Det här är ju konferensen, kör ju då sex parallella spår, sex olika rum, olika storlek på dem. Men det näst största rummet gick knappt att komma in, det var Teladoc. Och det är ändå en virtual healthcare provider. Som började för ett antal år sedan mer som en telefonservice. Mm. Man kunde ringa till sin doktor, men i takt med att bredband och annat byggdes ut så har man nu det som många svenskar är bekanta med, att man har via sin telefon en videokonferenssamtal med sin läkare och kan få vård den vägen. Och de är då by far nummer ett där, de har konkurrens med andra, men de har då knutit stora avtal med de som då är payers, sjukförsäkringsbolag, United Health och andra. Och likväl så är penetrationen väldigt, väldigt låg fortfarande. Vi minns ju många när vi svenskar hade mobiltelefoner och amerikanerna hade mobilsökare fortfarande. Va? Sen när det väl slår igenom går det fort. Jag tror att den här penetrationen vad gäller videosamtal och att ha sin läkare virtuellt, eller tillgång till det ens, är bara 5-7% än. Och det kommer sannolikt att... Och aktien är upp, vad är det, 200% på par år? Den har ju prisat in mycket framöver, men de har en ledande position och jag kan förstå intresset, men det var nästan lite bisarrt. Folk stod och tog selfies med bakgrund av slidesen inne i rummet samtidigt. Va? Så det var en stor hype. Några korta ord också om världens största IPO inom biotech, Moderna Therapeutics. Ja. Också stort intresse antar jag. Ja, där gick det inte ens att komma in i rummet. Oklart om det var för att hypen eller för att folk är oroliga. Kom du in i rummet? Jag kom inte in i rummet ens. Jag kom från ett annat möte och lyckades inte ta mig in i rummet. Jag har träffat dem ett antal gånger tidigare. Ja. Men det är världens största biotech-IPO någonsin. Skedde precis före jul. Tog in, var det 600-700 miljoner dollar i samband med IPO. De har rest tidigare i privata runder ett par miljarder dollar. Värderades 8 miljarder dollar. De är knappt i kliniska studier än på människa. Det är väldigt stor hype. De har en helt ny plattform, mRNA-plattform. De har stora avtal med bolag som Merck, AstraZeneca. Men mycket frågetecken kvar hur relevant den här typen av potentiella mediciner. Men ändå kul, vi har stora förvärv och vi har stor IPO. Känns ju som att det inte har svalnat inom hälsovårdssektorn. Sky's the limit. Sky's the limit, okej. Okay. Du, några ord också om, det var ett antal svenska bolag där. Oncopeptides nämnde du, de var där antar jag. Oncopeptides var där, Sobi var där. Sen var det alltså planet över på söndagen till konferensen från via Köpenhamn. Det är liksom fylld av i princip hälften av svensk healthcare-industri. Alla är där, alla är inte nödvändigtvis inne på JP Morgan-konferensen och presenterar. Beror lite grann på liksom, storlek på bolag i relation till JP Morgan, men i princip alla är där för det är så mycket möten, inte bara mellan investerare som sagt, utan möjliga affärspartners, business to business. Så att väldigt många, mer än de jag nämnde, var representerade i stan.
Nu har ju du en global hälsovårdsfond. Ja. Hur många svenska innehav har du ungefär? 3-4. 3-4, vilka är det? Det är Sobi, det är Lekta, det är Immunicum och AstraZeneca, beroende på hur man ser på det, om det är svenskt eller brittiskt. Eller. Okay. Du, avslutningsvis måste jag ändå fråga, någon aha-upplevelse som du tar med dig när du satt på flyget hem som kände att det där var, kommer jag minnas länge? Ja, jag träffade vdn för Allergan som numera sitter på Botox och Juvederm, alltså den ledande dermal filler produktportföljen en sen kväll på efter en middag med bolag i korridoren. Vi aktieägare i Allergan, han känner inte mig så, men någon introducerade mig där för honom. Jag slogs över hur välmående, hur brunbränd, hur välansat hans skägg var och hur nytonat hans hår var. Och, ja, är man klart vd för bolaget med liksom Botox och fillers i produktportföljen, då måste man kanske se bra ut. Inte som du och jag. Jag säga, det var en aha-upplevelse, men det var ett bestående intryck. Men slutsatsen är ändå, bortsett från Allergan, att det råder ingen oro i sektorn. Så, volatilitet i marknaden skapar alltid oro, för framförallt för de som... Men fundamenta. Fundamentan känns väldigt starkt. Intresset känns väldigt stort. Ja. Kul. Men då ses vi om ett år igen. Ja, absolut. Förhoppningsvis tidigare. Ja, exakt. Ja. Tack, Mattias. Tack snälla. Tack för att ni har tittat.